Alis attack mot TV4, bortklippta scenerna i Robinson, högg mig. Måndagens avsnitt av Robinson startar starkt med en het diskussion mellan Ali och Tommy, och nu riktar förstnämnda kritik mot produktionen. För min del tycker jag att det är jättesurt, säger Ali till Hent. Höstsäsongen av Robinson går in i sin femte vecka och relationerna blir på sina håll allt mer ansträngda. Under måndagens avsnitt hettade det till särskilt mellan Ali Kassén, 44, Tommy Björkman, 53, och till viss del Ludvig Westberg, 24. Det är primärt Ali som reagerar starkt och han upplever att Tommy och Ludvig har svikit honom. Ni gick tillsammans och letade efter den hemliga immuniteten, ni delade det till varandra och sade inte det till mig, säger Ali i programmet, och fortsätter i en synk. De hade delat det med de flesta i lägret, förutom mig. Robinson Ali om bråket med Tommy och Ludde. Hent ringer upp 44-åringen för att se hur han ser på situationen idag. Ja Tommy, vi hade ju ganska mycket gräl. Men det som är lite tråkigt för min del, man får aldrig se varför jag kanske reagerar på det sättet som jag har gjort, säger Ali till Hent. Du menar att de klippt bort det? Ja. För det är inte så här att jag bara får för mig efter halva tiden att nu ska jag hänga på Tommy och Ludde. De var på mig varenda minsta lilla detalj, då jag sade någonting eller gjorde någonting, var de där och högg på mig. Och under de här förutsättningarna så får man faktiskt nog till slut. Kritiken mot produktionen, det är jättesurt. Eftersom produktionen filmar en större del av dagen, men ett avsnitt bara är 22 minuter så är det såklart att mycket måste klippas bort. Något Ali menar på inte gjorts på ett fördelaktigt sätt för honom. Jag är ingen producent eller någon kamerakille. Men för min del tycker jag att det är jättesurt, säger han och fortsätter. Jag är en lätt människa att ha med att göra. Jag kommer jättebra överens med många människor men jag hade det jättekämpigt redan i lag syd från första början med just Tommy och Ludvig. Enbart för att jag ville aldrig att man skulle hålla någon utanför. Och det gjorde man i lag syd. Robinson Ludvig ger svar på tal, ville inte tjafsa. Av Tommy och Ludvig är det bara den senare som återkommit med sin syn på bråket. Jag vill inte tjafsa överhuvudtaget, säger Ludvig till Hent och fortsätter. Någonstans är det så att ska man vinna då ska man vara ensam kvar. Jag vill att folk ska åka ut och bli arga på varandra, utan att någon ska bli arg på mig. Det är bara taktiska skäl. Ju mindre jag sa desto bättre var det. Hur är relationen idag? Ja men herregud, vi spelade ett spel allihopa. Och vi gjorde det på olika sätt. Jag har absolut ingenting emot någon på ett personligt plan. Det som hände på Robinsonön, de känslorna stannar där, svarar Ludvig.